Okej, okay. Jag tror jag lyckas få den att sätta igång inspelningen nu. Ibland lyckas, ibland inte. Så sammanfattningsvis då, det som jag pratade om innan var ju dels definitionen av en homomorfism från av en funktion mellan två operatorer. Och dels några exempel på saker som är och inte är, alltså som uppfyller eller inte uppfyller den egenskapen. Och en sak är bara egenskapen i sig med en viss funktion, en viss operator och en annan operator. Men det är ofta så har man uttalanden som man säger att det finns ingen homomorfism från A till B. Då måste man ju liksom kvantifiera lite mer och se, finns det verkligen ingen sån operator? Och det man brukar komma till i slutänden är den här typen av exempel. Att man hittar omöjligheter. Att den mängden som man går till, så finns det olika fall som behöver ha två olika värden. Och det konkreta exemplet är det som man kan säga, okej, i antagandet det finns en funktion, den funktionen är inte en funktion. Det är en relation. Alltså det är inte samma värde för samma input alltid. Och då har man visat att det inte existerar. Och det orsaken jag nämnde det, även om det här fallet är väldigt enkelt, är att det finns ett sådant exempel i assignment 2. Att man ska visa, om det är i första delen, att någon viss funktion, någonting med derivater och sånt, att det inte finns en homomorfism. Okej, nu tänkte jag göra lite framför datorn istället. Illustrera de här homomorfierna i det här sammanhanget. Så först så har jag tagit den här definitionen som vi pratade om tidigare. Alltså, jag kan gå från en operator plus till en operator gånger om jag kan knuffa in det här f:et från att vara på uttrycket x plus y till att vara på f direkt på x och direkt på y och sen kombinera resultaten. Och det typiska exemplet är att f är val, a är syntax, b är semantik. Och då kanske plus snarare heter stora union och gånger heter lilla union eller motsvarande. Så för att illustrera det då, i ett annat exempel så har jag definierat en väldigt liten och enkel datatyp som har addition, multiplikation och konstanter och inget mer. Inga variabler, inga division, inget sånt. Integer expressions står IE för. Och så tänkte jag definiera en evaluator för detta. Och specifikationen här, jag vill att den ska vara en homomorfism. Från syntaktisk summa till summa för heltal. Och motsvarande från syntaktisk mul till multiplikation för gånger. Och då kan jag ju tänka mig att skriva ut vad betyder det här. Det är alltså, jag kan kopiera faktiskt här uppifrån och sen byta namn. Det här är for all x och y. Och f här är eva. Bara tre ställena. Oops. Eva. Och jag behöver byta rad för att få plats. Så för alla x och y så ska Eva av x plus y vara Eva x gånger Eva y. Och vad är plus? Jo, här stod det att plus skulle vara add. Så det här är alltså add x y. Oops. Add x y. Och gånger ska vara plus. Gångertecknet är borta, ska vara plus. Så den här egenskapen vill jag ska gälla för alla x och y. Hur får jag den att gälla? Jo, jag definierar. Jag kan faktiskt kopiera den här hit.
och säga att istället för ett error så kan jag ta bort ett likhetstecken och bara vara nöjd och glad. För nu har jag definierat den så att den ska uppfylla homomorfismlagen. Så nu har jag uppfyllt den första delen av specifikationen. Eva ska gå från add, syntaktisk add, till semantisk add. Och på samma sätt så ska den uppfylla det för multiplikation. Och jag behöver inte gå den vägen och expandera, för nu kan ni ju se mönstret. Det är ju inte helt svårt att tänka sig att det kan bli Eva x gånger Eva y här då. Så nu har jag uppfyllt specifikationen för de här två fallen. Och sen är frågan, vad ska vi göra med konstanter? Vad är rimligt att tänka sig göra med konstanterna här? Det finns ett naturligt val och det är C. Alltså om ni ser att vi har en integer sparat och vi ska returnera en integer. Så den ger rätt typ. Så att om vi nu flyttar ut specifikationen så har vi kvar en funktion som är enkel och smidig som bara översätter syntaxträdet till semantiken. Och vi vet att den uppfyller de här homomorfismlagarna. Okej, här skriver jag steg 2 som inte är gjort än. Försök generalisera. Så nu har vi sagt att vi försökte uppfylla det här med plus och gånger. Men det vi gjorde rent, jag ska säga, syntaktiskt när vi gjorde de här transformationerna, det var ingen som var specifikt för plus eller gånger. Det var bara ett tecken vi satte dit. Så det skulle kunna stå någonting annat än plus och gånger här. Så till exempel om vi skulle få in add och mull och con, alltså tre stycken funktioner som argument, då skulle vi kunna göra väldigt snarlik funktion. Jag kommer att kopiera ner den här och skjuta in den en aning. Så jag vill alltså göra en lokal version av funktionen Eva, där jag istället för att använda plus säger add. Istället för att säga gånger, whoops. Så säger jag mull. Och istället för stora kon säger jag lilla kon. Då har jag på något sätt utnyttjat precis samma rekursiva mönster. Och jag har gått från specifikationen jag hade ovan till att vara specifikationen H2, Eva 2 av add, mull och kon är en homomorfism från add till lilla add. Så att notera det jag skriver här är alltså ett uttryck med den här typen IE till A. Ja, än så länge kan vi prata om integer, för jag har bara pratat om integer än så länge. Men generellt sett så kan typen bli faktiskt vilken typ som helst A här. Så att jag har gått från specifikationen som var här. Och generaliserat en aning där jag bara bytt ut plus mot någon parameter add. Så här är verkligen högre ordningsfunktioner då. Jag tar in tre olika argument, add, mull och con. Och sen lokalt definierar jag en funktion som gör precis samma sak som förut. Fast med plus så har jag en generell operator, add och så vidare. Och då kan jag definiera, om jag vill kolla att de här verkligen fungerar på ett vettigt sätt, så kan jag säga att samma sak som jag gjorde förut, det är den här Eva 2 med just plus, gånger och vad är tredje argumentet om jag vill få den att göra samma sak som förut? Vilken funktion lilla kon behöver jag sätta in här då? Ja. Id, ja, precis. Så jag har nu gått från en evaluator som bara fungerar för just hårdkodat plus och gånger och lämnade konstanterna till att vara lite mer generell. Men jag kan gå tillbaka och använda den precis på samma sätt som förut. Det är så att ladda in den här och se om det verkligen fungerar också. Och för det behöver jag några testexempel. Undrar om jag hade ett litet E1. Ja, jag har några testexempel här. De kan vi flytta upp.
Var är jag? Där. Eva 2. Här. Så. Så nu har vi E1. Jag hade inte gjort driving show. Det kan vi väl göra. E. Driving show. Läs in E1. Nähe. Jag är nog inte i samma fil. Så. Jag hade någon annan fil öppen sen förut. E1, E2, E3, E4. Okej. Okay. Det här är exempel på uttryck. Vi vet att Eva borde fungera på till exempel E4. Ja, nu är det inte jättelätt att se vad den gör. Men eftersom vi vet att det här är 1 och 2. Så det här är 1 plus 2. Och det här är då 1 plus 2 gånger 1 plus 2. Därför blir det 9 då. Och kan vi prova Eva prim E4. Och den gör oss också 9. Men det som är spännande då är just det här att typen på Eva 2 är nu väldigt generell. Vi kan liksom, om vi kan hitta på något annat A som vi också kan hitta på sådana här operatorer till, så kan vi göra annat än det vanliga med den. Trivialt så kan vi förstås, vi kan göra dumma saker eller konstiga saker. Vi kan applicera gånger, oj, plus och plus 1 eller något sånt. Ja, på till exempel E4 eller E3 blev det nu då. Då har vi alltså räknat ut det syntaktiska uttrycket där vi har översatt add till multiplikation, mull till addition och konstanter till lägg på 1, tack. Alltså vi är helt fria att göra andra typer av interpretationer av det här syntaxträdet. Mull, add och de här grejerna, det är bara platshållare. De kan beräknas till precis vad vi vill. Och vi kan försöka göra någonting i stil med det här udda jämn-exemplet. Vad händer om vi vill avgöra om ett syntaxträd är, så even IE. Vi vill avgöra om ett sånt här IE är jämnt eller udda. Ja, då kan vi prova igen. Det här A borde kunna vara bool. Då måste vi alltså applicera Eva 2 på add, eller vad ska vi säga, even add, even mull och even con. Då är frågan, vad är de här funktionerna even add, even mull och even con? Har ni några bra förslag? Alltså om vi för att vara tydliga kan vi väl skriva ut typen. Det är alltså någonting som försöker att räkna ut hur udda eller jämnt ett syntaktiskt uttryck är. Genom att för varje delträd beräkna det och sen försöka kombinera ihop delarna. Och det verkar lovande av det vi gjorde på tavlan förut. Så åtminstone addition vet vi redan att vi kan beräkna. Vi sa att even add, det var den här lilla op. Faktum är att den är... Ja, där. Där nere står det att op är lika med likhetstest. Det vill säga, om båda är jämna eller båda är udda så är svaret jämnt. Annars, om de är olika så är svaret udda. Så even add är lika med likhetstest på bool. Är det någon som har förslag på vad even mull är? Ja. Eller, så att förslaget är så att om antingen x eller y är jämn så blir resultatet jämnt. Ja, det verkar vettigt. Om båda är udda, då blir det udda. Annars blir det alltid jämnt. Så att den här kan man skriva som eller. Och så är det frågan, vad är då even con? Nu kollar vi om ett heltal är udda eller jämnt. Ja, där kan vi fuska, för det finns en inbyggd funktion som heter even.
Så vi behöver, annars ska jag kunna skriva 0 lika med mod 2 som jag skrev där. Men nu är det liksom syntaxställsnivån som jag jobbar på. Så att notera vad jag har gjort. Jag har alltså använt, jag har gått från Eva som bara evaluerar till vanliga heltalsuttryck. Jag har generaliserat genom att plocka ut add, mull och con. Och sen har jag specialiserat den till något helt annat än vad jag gjort från början. Istället för att beräkna vanliga värdet på uttrycket så har jag beräknat hur udda eller jämnt det syntaktiska uttrycket är. Och vi vet från exemplet till precis för paus att det går inte att göra så med isPrime. Det går för even, det går för vissa funktioner, men isPrime, då kan vi inte av att bara veta om x och y är udda eller är primtal eller inte, så kan vi inte veta om deras summa är udda. För vi har mappat alla heltal på antingen är det ett primtal eller inte ett primtal, och det räcker inte som information för att ta isär och kolla, komma fram till vad summan skulle vara. Produkten däremot borde funka, va? Om vi tar produkten av två tal och vi vet om de talen är udda eller om de är primtal eller inte, så produkten av två tal, ja, för sig. Jag tänkte just säga att produkten av två tal är ju inte ett primtal, men det ena talet kan vara ett, så vi fixar inte ens produkten där. Men det kan vara värt att testa de här olika specialfallen. Okej, men det jag ville visa framförallt här var att gå steg för steg från Eva till något mer generellt. Och jag vill ta ett steg till. Steg 3 här nere. Ja, okej. Steg 2b. Det är bara att testa. Den kan bli något mer generell än... Där, redan med plus och gånger så kan den bli plus och gånger för till exempel double eller motsvarande. Det kan vi också testa så att vi ser Eva num av... E4, och så säger vi att vi har en double ut istället för ett heltal. Så får vi 9 istället då. Eller den. Ja. Int till exempel. Vi kan få det. Vi kan välja typen. Och det här indikerar att vi kan använda det för generella operatorer. Det kan vi utnyttja i steg 3. Vilket är det vi kommer att komma in på mer nästa föreläsning också. Nämligen att börja använda typklasser, bygga egna typklasser för att paketera parametrarna till en generell evaluator. Så vad har jag gjort här? Jo, jag har hittat på en klass intexp som är modellerad så att den ska matcha datatypen IE. Så den har en add, istället för IE så står det A, den har en mull, det står också A överallt, och den har en con, så den är väldigt snarlik de tre konstruerarna i datatypen. Men där konstruerarna är specifika för den här syntaxdatatypen, så är det här en typklass som bara säger att det här är en mängd av typer som ni själva får lägga in medlemmar i, men för att kunna få medlemskort i den här mängden så måste man förse Haskell med de här tre definitionerna add, mull och con. Sorry, nu skulle jag inte scrolla ner där utan här. Och det vi kan se redan nu är att vi har definitivt en intexp-instans för bool. Eftersom vi just har skrivit vad var det nu? Even add mull lika med even mull och con är lika med even con. Så att vi har minst ett exempel på det. Vi hade också heltal själva. Jag tror att det exemplet finns här nedan. Jag kanske inte. Jag kan skriva in det exemplet också. Vi kan använda integer. Värst vad jag hade svårt att skriva nu. Integer. Och då kan vi göra addition här. Vi kan göra multiplikation där. Och vi kan göra id här. Så nu håller jag steg på steg för att försöka lägga in medlemmar i den här typklassen. Integer är med, bool är med. Och här är ett försök att göra string en medlem i samma typklass. Men låt oss först bara testa de här två fallen som vi har. Så nu ska vi se först. Information om typklassen intexp.
Okej, nu skriver lite för mycket information. Ja, den bara typ talar om vad den typklassen är. Och sen står det instance, det är lite för mycket skräp. Instance, intext string och intext bool. Borde stå, hade inte jag lagt in, jaha, jag har inte laddat in den sen dess. Jag trodde jag hade integer också. Oj, control reread. Så information igen. Ja, nu står det intext integer också. Så att jag har tre stycken typer som är med där. Och nu ska vi se tillbaka ner till intext. Nu vill jag använda de här tre. Ja, vi kan fylla i den sen. Här. Jag vill använda Eva 2 med tre parametrar som jag på något sätt plockar ut det tomma intet här. Alltså jag trollar fram dem ur en hatt. Jag skriver Eva 2, add, mull och con. Och vad är add, mull, con? Jo, de är tre metoder i typklassen intexp. Vilket betyder att jag får ett villkor här. Att den här eval IE-funktionen, den fungerar, den tar ett integer expression, alltså ett taxträd, och beräknar ett något A ifall det finns add, mull och con i någon instansdeklaration. Så att med den här deklarationen på plats, jag vet inte varför den ville splitta sig så kan jag prova då eval IE på min E4. Okej, den säger 9. Det är för att den här hade då typen integer, vilket är default i Haskell. Men om jag skriver att den ska ha typen bool, så blir det false. Alltså för 9 är udda, inte jämnt. Om jag skriver string, ja, då blir det error, för jag har inte implementerat en string-instans än. Men det finns alltså möjlighet att beräkna uttrycket E4 till olika typer. Och de, vilken typ som jag ger här kommer att de facto specificera add, mull och con. Jag kan rita den grejen på tavlan, för det är en viktig aspekt. Så om jag har en funktion som eval IE av den här typen int x a och så sån här dubbelpil IE a, den här biten i Haskell kan man tänka sig som ett till argument, ett dolt extra argument. Så vi kan tänka oss den här eval IE som att det här är lika med en tuppel av, eller en record eller något liknande, kanske detta så tänkas det som en instansdeklaration. Så i här så finns det en funktion A till A till A, en till funktion A till A till A och en funktion integer till A. Att den här biten är som att den här funktionen eval IE i hemlighet har en mer komplicerad typ. Jag kallar det här på något sätt overbar eval IE. Den har den här som första argument och sen har den en IE. Så att varje gång jag använder den så måste jag fylla i de här tre funktionerna. Och det här är alltså egentligen, eval IE är egentligen samma som eval 2. Eval 2 hade jag explicita argument. Jag fick ge, add, mull och con. Men även eval IE tar de tre som argument. Det är bara att Haskell har typinferens av typklassinstanser. Så att om jag talar om den listar ut vad A är, så kommer den leta i programkoden efter en instansdeklaration för A och peta in den add, den mull och den con som står i den instansdeklarationen. Men man kan alltid tänka på det som att den här dubbelpilen är på något sätt också en funktionspil. Och det som finns före den är någon slags tuppel med en massa funktioner som kommer från instansdeklarationen.
Det här brukar kallas för dictionary translation. Det är inte egentligen en del av kursen, men det kan vara bra att tänka på det. Så dictionary translation. Alltså dictionary translation är översättningen från Eval IE till Eval IE med ett overbar. Att man översätter ett uttryck med en typklass till ett uttryck som är en vanlig Haskell-funktion utan typklasser, men med flera argument. Så vi såg här att det blev fel när jag försökte använda det på string, eftersom jag inte hade gett definitionen. Men om jag nu försöker göra det, så det jag försöker göra nu är att säga okej, låt oss tolka de här syntaktiska uttrycken som textsträngar istället för som tal. Och det är ju, vad är det vi får då? Ja, vi får alltså en funktion från intexp, från IE till string, vilket är ju typ en show-instans, något sätt att skriva ut värdena. Så har du något förslag på vad vi borde göra om vi har x och y som är två strängar, som är det vänstra delträdet och det högra delträdet i en summa? Vad behöver vi skriva ut för textsträng som resultat då? Eller bör och bör. Det finns olika val förstås, men har ni något förslag? Om ingen säger något så skriver jag tomsträng. Den implementerar ju rätt typ i alla fall. Men det är kanske inte riktigt vad vi vill ha. Något annat förslag? Ja. X plus plus y. Visst, det kan vi köra. Ska vi köra samma här? Det kan ju... Ja, det är typ korrekt. Vi kör, visst. Här har vi ett heltal. Vad kan vi göra där? Jag skulle föreslå show i, vilket egentligen betyder då connect lika med show. Ja, nu har vi i alla fall definitionen, så nu kan vi testa vad som händer. Om jag hävdar att den här eval IE E4 ska vara en string, då säger den 1, 2, 1, 2. Det är lite för lite information. E4 såg ut så här innan. Är det något förslag på hur vi kan göra den lite mer tydlig? Ja. Lägg in plustecknet som en sträng emellan. Okej, okay. Då antar jag att vi ska lägga in ett gångertecken där också som en sträng emellan. Så provar vi igen. Och så gör vi den här evalueringen. Då står det 1 plus 2 gånger 1 plus 2. Ja, det är i alla fall bättre. Det är väl kanske inte riktigt som man skulle önska som slutresultat. Vad behöver man göra för att skydda sig mot feltolkning i det här fallet? Ja, och här kan man ju vara olika avancerad, men låt oss säga att vi i gångerfallet lägger in en parentes. Många plus plus blir det. Då har vi i alla fall klarat just det här exemplet. Det kanske blir förvirring någon annanstans, men vi har i alla fall ett exempel där man kan skriva ut någonting som är någorlunda läsbart. Notera att vad jag än skriver här med rätt typ, så har jag den här homomorfismegenskapen. Alltså vi har här H2 eval IE add S och även mull S. Alltså även om jag skriver tomsträng eller XY eller whatever där, så länge det finns en typ korrekt definition, så har jag en homomorfism. Det räcker inte att ha en homomorfism för att det ska finnas en vettig definition. Typen i sig är inte tillräckligt restriktiv för att bara att allt som är vältypat och homomorfismer är vettiga saker. Men det är i alla fall bra att illustrera. Okej, okay, så nu har jag definierat fyra olika, tror jag. Vad blir det? Nej, tre. Integer, bool och string som olika instanser av den här klassen. En instans som kan vara lite skojig, det vi pratade om förut.
identitetsfunktionen. Om jag skriver här IE. Så vad är det betyder? Jo, det betyder att jag kan säga här, nu vill jag beräkna det här uttrycket. Jag vill ha tillbaka ett... Oj, jag har inte läst in den igen. Så. Jag har lyckats skjuta in något mystiskt tecken här i filen. Så, okej, okay. Nej. Om jag vill ha den av typen IE, då får jag tillbaka det syntaxträd jag hade. Så vad är det som händer här? Jo, generellt sett, det min Eva 2 gör, den här funktionen, eller Eva IE också då, det som Eva 2. Om jag skriver Eva 2 A, M, C, så är det en funktion från ett syntaxträd där det står kanske add, bull, kon 3, kon 2. Från ett sånt syntaxträd så byter den ut varje add mot A, varje bull mot M och varje kon mot C. Och sen beräknar den resultatet. Det är alltså, det här i fallet så blir det då A av M av C av 3 och C av 2. Det är det, den här funktionen här, den tar det här trädet till det här trädet. Bara att det här är verkligen normala funktioner, inte konstruerar det, så det verkligen räknar ut någonting. Men när jag ser normala funktioner, konstruerar det ett exempel på normala funktioner. Så att det kan vara samma sak igen. Om jag byter ut add mot add, mull mot mull och kon mot kon, så får jag tillbaka samma uttryck jag hade från början. Okej, okay. Så nu har vi byggt från idén med holomorfism en, det jag kallar för generic evaluator i tentafrågorna. Så att en sån här beräkningsfunktion eval som kan göra någonting för alla möjliga instanser av en typklass. Och det som är lite skoj är att när man väl har kommit till den nivån så behöver man faktiskt inte riktigt syntaxen längre. Så jag tror att jag har det här längst ner. Ja, nej, jag hade inte de där. Men jag kan skriva de här, det är bättre så. Så jag hade de här tre, de här exempeluttrycken. E1. Oj, sök efter E1. Så, jag ska nu göra nya exempeluttryck. Så istället för E1, E2, E3 så skriver jag S1, S2, S3, S4, som med S tänkte vara semantik och E var liksom syntax. Och så byter jag ut bara stora C mot lilla C här överallt. Så vad har jag definierat nu? Jag har definierat fyra uttryck som alla har typen typen A, fast inte vilket A som helst, för jag måste ha en instans av den här typklassen int_exp. Jag har alltså definierat polymorfa värden. Nu ska vi se. Ja, det ska vara S överallt här. S, S, S och S. Alltså jag kan kolla, nu stämmer det här när du har S4 den här typen. Ja, det är för varje int_exp så är det ett A. Så då kan jag direkt utan någon eval eller någonting bara säga S4. Jag tycker S4 är en textsträng. Ja visst. Det är en textsträng. Men det är också en bool. Och det är en integer. Och dessutom, vilket är lite smidigt då, det är också ett syntaxträd. Så det som man i någon mening får av att bygga upp en typklass från en datatyp är en, vi ska säga, dold, alltså man kan definiera semantiska värden
som ser ut som syntaxträdvärden fast med en litet bokstav istället för stor bokstav. Och sen kan man välja i efterhand om man vill tolka den som syntax eller semantik. Och även vilken semantik. Alltså om det nu är en semantik som en textsträng som är att göra show på uttrycket. Om det är som ett syntaxträd, om det är som ett heltal eller som ett bord som talar om talet even eller odd. Så att sammanfattningen här är på något sätt med hjälp av en typklassversion av en datatyp kan man bygga polymorfa värden. Morfa värden med semantik given av instanserna. Det var inte så vackert radbrytning där, men låt oss fixa det. Så. Så att det här är nu avsiktligt gjort med en väldigt enkel datatyp med bara tre konstruerare, bara för att man skulle kunna komma igenom hela på en föreläsning. Men det går att applicera i mer avancerade fall, och jag kan väl säga att hela assignment 2 kretsar lite grann runt den här idén när det gäller funktionsuttryck och derivater och sånt. Så det är motivation för att läsa kapitel 4 ordentligt. Jag tror inte jag behöver göra mer här just nu egentligen, om ni inte har frågor. Så att det är bäst att jag frågar om ni har frågor. Ja. Nej, jag har en liten fråga. Förut när du definierade EVA 2. Ja. Förlåt, EVA. Ja, bara EVA. Då gick det från konst till C. Och jag bara får vilken operator. Ja, där är det egentligen då från kon till id. Ja, så det är bara id. Ja, så att i det fallet så har jag satt C till när det är id. Så att orsaken jag började med den är att det här är liksom det som vi redan har sett förut, det som man naturligt tänker sig. Men att generellt sett, en generell evaluator, vilket egentligen är på, det brukar kallas för en fold eller för en katamorfism. Det är alltså en EVA 2 är en sån här fold. Alltså en generell operator som för ett visst datatyp byter ut alla dess konstruerare mot semantiska funktioner. Och den här EVA som jag hade lite längre ner för typklassversionen är då att göra det med en massa argument men så gömda i en typklass. Så att det blir, man inte behöver skicka runt. För det är lite tungrot att skicka runt tre argument i hela vägen. Det är också det skälet att jag definierar en lokal where close, för att varje gång man anropar rekursivt här, om jag inte hade gett den ett namn så att jag behöver skriva Eva Admul, Eva 2 Admul kon x, Eva 2 Admul kon y, Eva 2 Admul kon x och så vidare. Och det blir ju lite tröttsamt. Och det är lite grann den kortfattade versionen som man får av den här typklassversionen senare också. Men jag tror att det här är en typisk sån sak som man behöver experimentera lite grann med själv också. Inte så lätt att säga. Absorbera det bara direkt. Okej, okay, fler frågor? Okej, okay, då är det vanligt övningspass om en 23 minuter.